God morgon från Paretodesken. Det är tisdagen den 7 december och det är full fart här på Pareto. Det är bolagsmöten, det är intervjuer som ska göras, det är vd-intervjuer och podcast som ska spelas in innan vi kan ta lite julledigt. Jag tänkte att idag blir det lite snabbare avsnitt, men vi börjar som vanligt med börserna. Och Wall Street fortsätter att vara slagigt och volatilt efter fredagens minusbörser, så stängde börserna återigen på plus igår. Det var breda uppgångar och S&P förhandlade steg 1,2%, DAV 1,9%. Så hela den här virusoron, oron från för omikron har dämpats något. Och Vita husets medicinska chefsrådgivare Anthony Fauci beskrev igår att den första omikron-datan verkar vara uppmuntrande. Och viruset ger potentiellt då mildare besvär än de tidigare varianterna. Resebolag, flygbolag och hotell rekylerade igår. Men vaccintillverkare backade eftersom att det då inte är säkert att det behövs nya doser mot omikron. Vi fortsätter att följa utvecklingen. Och det här är ju en sak som ligger som en våt filt över marknaden. I Europa finns det fortfarande inga dödsfall kopplade till omikron, så det får ju ses som positivt. På Pareto idag har vi pratat både Green Landscaping och Swedencare. Och Swedencare gav nyligen nya finansiella mål, vilket är andra gången man höjer målen för det här räkenskapsåret. De lyfter försäljningsmålet till 4 miljarder kronor 2026. Vilket signalerar att implementeringen av förvärven går bra, att de är på gång. Förvärv är ju en viktig del av Swedencares tillväxt. Vi tror att nettoomsättningen kommer landa på 2,4 miljarder kronor år 2026 baserat på en organisk försäljnings-CAGR på 20% mellan 2021 till 2026. Vilket tyder på att de behöver göra fler förvärv för att kunna nå de här målen på 4 miljarder kronor år 2026. Och det är ambitiösa mål, men de har historiskt kunnat leverera på finansiella mål, så vi har ändå vi tror ändå att det finns en möjlighet för Swedencare att nå de här målen. Vi behåller vår köprekommendation och vi höjer riktkursen till 180 från 150. Vi höjer även riktkursen på Green Landscaping idag. Green Landscaping kommunicerar två förvärv förra veckan och vi höjer vår ebitda för 2022-2023 med 11-12%. Och med de här förvärven som man har så kommer de nå sitt omsättningstillväxtmål. Och vi tror att Green Landscaping kommer fortsätta att förvärva. Vi upprepar vår köprekommendation och höjer riktkursen till 120 från 113. Vi har även fått nyhet från ABB idag som har sin kapitalmarknadsdag klockan 12. I samband med detta skickar de ut nya finansiella mål från en omsättningstillväxt på 5% till 4,7% över en cykel. Och från att ha legat i marginalintervallet på 13-16% 2023 till minst 15% från och med 2023. Vi kommer att prata mer om ABBs kapitalmarknadsdag imorgon med Anders Roslund när han har fått lyssna in på den kapitalmarknadsdagen som alltså börjar klockan 12. Tack så mycket för att ni har lyssnat idag. I natt kommer som vanligt ut Pareto podcast. Vi pratar med Johan Thorén, vi pratar småbolag, vi pratar Climon som har varit en besvikelse. Vi pratar Evolution som också haft det tufft. Vi pratar också lite andra spännande bolag. Så in och lyssna på podden som släpps i natt. Pareto podcast kan ni prenumerera på redan nu. Jag önskar er en fortsatt en fortsatt trevlig tisdag ute i kylan.